Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbo Mil och välkomna tillbaka till lite Jurassic World Evolution på min lilla YouTube-kanal. Där vi precis kommit in i spelet igen när vi väl har fått en stormvarning har vi. Och stormvarningar lärde vi oss i förra videon. Kan vara lite intressant när det blir det på den här ön. Speciellt när vi har en T-rex inhägnad. Och sist när det var storm så fick vi ju faktiskt även en liten överraskning. Vi fick en tornado som kom. Ja, vi fick ju inte bara en överraskning. Det bröt ut någon epidemi också bland våra dinosaurier gjorde det. Det var väl en överraskning i och för sig. Vi ska bara kolla här. Har vi något uppdrag som vi kan gå in och göra för den här doktorn här? I want to take this contract. Vi ska ha 900 gäster under 4 minuter. Nej, ta den tiden. If I had my way, every single person måste bara kolla, har vi någon tornado någonstans? Interact with our dinosaurs one on one. Det är någon byggnad någonstans. Hotellet har gått maybe sönder. Just the friendly ones. Ta och skicka ut ett gäng team dit. Responding to repair. Vad hittar du på? Roaming. Bra. Okej, det verkar som att stormen var över. Det var en väldigt liten försiktig storm mot förra gången. Måste jag ändå ta och säga. Så där, vi tar öppna de kälterna då gör vi. Det där kan vi fixa själva förresten då. Drive vehicle. Just det, jag har ändrat färg på bilarna nu också har jag. Så att vi har röda bilar. har jag gjort. Ska se också. Vi kan ta och laga hotellet sådär. Men det bunkar någonstans. Attack offense. Sövt. Öppna shelter. In allihop ring. Vi har en T-rex på vift. Task. Laga staketet. Varför? Nej, han kommer äta upp. Nej. Fy T-rex. Fy sa jag. Fy. Okej, vår helikopter är på väg. Vi skulle ha haft vår helikopter mer närmare här. Det var ingen bra idé att ha helikopter så långt ifrån. Okej, du är på gång. Vi tar över. Vi fixar det här. Boven. Vi har boven på vift. Rifle. Och pew. Träff. Pew. Träff. Och pew. Träff. Så ja. Du behövde 3 pilar sist. Okej, där är du nere. Bra voven. Eller bra voven. Det var inte bra voven att du rymde. Där kommer vår ranger som ska laga staketet. Och där har vi vår transporthelikopter. Så. Det var samma sak sist ju när det var storm. Var då också boven eller vårt T-rex försökte rymma ju. Öppna. Så. Så det verkar som att det är lite lurigt när det just är stormar. Verkar det som. Bara ha den lite i åtanke och kanske börja söva ner boven direkt när det kommer en storm. Vi har fått fossiler. För jag har skickat iväg våra fossiler har jag. Där är en ny dinosaurie. Kasmosaurus fossil. Jag har skickat iväg vårat fossilteam har skickat iväg. För det är nämligen så att vi har ett uppdrag här. Där de vill att vi ska uppnå en gen på en dinosaurie till 75%. Och tittar ni så är det väldigt, väldigt nära. Och jag tittade i vårt labb. Vilken dinosaurie vi har som är närmast att uppnå 75 igen. Och jag tror att det är den här rackan. Nu är Edmontosaurusen närmast är den. Men det var den inte förut. Så jag tror den här Coryphosaurusen. De vill att vi ska uppnå 75 igen. Tror jag det är. Som sagt jag håller på och skickar iväg våra forskningsteam. Till sådana ställen. Där de fossilerna finns. Sådär. Skickar jag iväg 2 utav bara 3 team gör vi.
Behöver vi fylla på mat någonstans? Vart är det? Är det hos T-rexen? Det brukar det vara. Så, poff, poff. Really great job on that contract. Ah, vi klarade uppdraget. Så där då. Då är det under kontroll. Vi har 1 600 000. Vad är de nöjda med? Vad är de inte nöjda med? Vi skulle kunna se om vi kan pluppa in några mer dinosaurier i den här inhägnaden. Vågar vi chansa på att vi kan ha brachiosaurus här inne? 780 000. Vi tar och inkubatar en brachiosaurus, gör vi. Vi ser ratingen på den är 140, så den är väldigt, väldigt populär dinosaurie. De dinosaurierna vill ju ha väldigt, väldigt mycket skog, vet jag. Frågan är om vi har tillräckligt mycket skog här inne för en sån rackare. Vi får se helt enkelt. Hur går det också? Hur går det med uppdrag hos doktorn? Lite till har vi där. De här huvuduppdragen tror jag inte att vi kan ta och göra än. I och med att vi inte har klart alla huvuduppdrag på den andra ön. There is a new job available. Vi ska ha två stjärnor i parken. Minst två dinosauriestjärnor står det ju i 3 minuter. Vi tar och accepterar den. Just nu ligger vi på lite mer än 1,5 gör vi. Men får vi färdig brachiosaurusen och ut med den så tror jag att den kommer stiga. Så det kommer bli finemang. Kommer det bli. Hur ser det ut på Manager View? Är de hungriga någonstans? Där är de helt okej med hungriga. Där uppe är de hungriga och törstiga. Även Gift Shop är lite dåligt med upp. Så vi skulle kunna ta och... Här har vi plats att bygga lite. Kan vi ta och bygga en fastfood här exempelvis? Vi tar och bygger den. Där kanske. Kanske. Vi tar och bygger den där. Sen om vi flyttar den elstolpen. Kan vi ta och bygga en gift shop där då. Det kan vi inte göra. Det blir för trångt där blir det. Mellan byggnaderna. Där kan vi ta och bygga en gift shop. Den bör ju inte vara för långt ifrån de här. Tycker jag inte. Hur var det med... Folk här, måste vi utöka någonting här? Nej, 100 utav 435. Och 92 utav 435. Så det är lugnt där än så länge är det. Hur långt går du? Det tar rätt lång tid igen, så där 40% ligger du bara på. Ska vi kolla på dig här nu direkt så att det inte... Åh, det var rätt mycket folk här, var det rörelse. Vi tar anställningen till det direkt, gör vi. Så där. Jag är fortfarande inne på det här området. Jag tror det var i förra videon jag sa det. Om du går ett litet område där. Åh, vi klarade banan, gjorde vi. Vi låste upp den sista ön. Isla Sorna. If there's a place on Earth... Earth as it currently exists, obviously. If there's a place where dinosaurs look like they should live, then this is it. Yeah, because it went so well all of the last times. Jeez, now I sound like Malcolm. Oj, det hade inte jag riktigt förväntat mig faktiskt att vi skulle nå 3 stjärnor på den här ön så fort. Men vi tar och stannar kvar på den här ön, den här videon. Den förra ön som jag har inte jag gjort någonting på än har jag inte. Så vi har 2 huvuduppdrag att klara på den ön. Och sen likadant så måste vi få 5 stjärnor på den ön har vi inte heller. De här 2 öarna är helt gröna här. De har klarat allt på som går. Men vi tar och stannar på den här ön gör vi. Vi har fått lite mer fossiler också. Silver säljer vi. Och vad är det där? Guld! Jag tror att jag har sett innan faktiskt. Struts. Edmontosaurus och det. Vad heter de där rackarna? Chasmosaurus? Frågetecken. På uttal.
Som vanligt. du där, behövs det uppgraderas någonting här? Vi får nog ta anställa en till där. Också. Men nu måste ni vara nöjda här. Nu är ni nöjda, ja. Det var det som gjorde den. När vi fick de här två nöjda här så gick parken upp direkt här gjorde den. På facility gjorde den. Men som sagt, det är mer dinosaurier vi måste ut i parken för att de ska bli riktigt, riktigt nöjda. Våra besökare. Som sagt, vi har ju lite plats här nere. Raptorer är jag ju sugen på. Det skulle vara skoj, tycker Jumbo. Och ha det. Karta. Skulle ju nästan kunna dela upp det här och ha två inhägnade här med köttätare. Vilken dinosaurie är sjukt nu då? Säg att vi har botemedel till dig. Det har vi bra. Och sprid inte den här sjukdomen nu. Till någon annan dinosaurie också. Åh, det där måste vi fylla på nu. Det är första gången vi behöver fylla på den faktiskt. Vi tar göra själv. Det är första gången vi fyller på den. Jag tänkte faktiskt på det en gång innan att det var väldigt... Att vi inte behövde någon. Okej! Luft under hjulen. Jag tänkte faktiskt att vi inte har fyllt på den här någon gång. Innan tänkte jag mellan videorna. Jag bara väntade på att vi skulle behöva göra det någon gång. Okej, ännu mer luft. Jag tror inte att det går att slå runt med den här. Nästa, kommer vi in här nu? Ska vi ta drive in den här i giftshoppen? Det verkar sådana. Så. Så, påfyll. Kan vi hjälpa till med vår sjuka dinosaurie också när vi ändå här? Vart är vår sjuka dinosaurie? Är den i skogen här? Okej, där kom vi inte in. Okej, där var han botad. Okej, struts. Det är lugnt. Fred, säger jag bara. Sådär. På tal om sjukdom. Always a pleasure to work with you. Vi ska se till att ingen dör utan att köttäta under 5 minuter. Visst, ser du. Tar vi direkt. På tal om sjukdom. Vi ska se om det inte är någon sjukdom vi kan ta och forska fram här. Förresten, det är inga nya byggnader. Sjukdomar är bra för att jag framforskade om någon dinosaur skulle bli sjuk. Så att det inte blir som i... Var det förra videon? Jo, förra videon var det. När det var jättemånga dinosaurier som är sjuka här inne. Och du är färdig nu. Release! Vi har inte haft någon Brachiosaurus innan var förresten. Jag undrar om vi har det. Jättestor varelse i alla fall. Större än vår T-Rex. Det är därför jag är lite fundersam på om... Om den här får plats i den här inhägnaden. Eller om man inte kommer trivas. Jag tror faktiskt det, om man inte trivs, då tror jag vi nästan måste sälja faktiskt, är jag rädd för. Du är så stor så att vi inte ens ser dig. Mer skog behöver vi inägna den. Verkar det som. Den ligger precis på gränsen. Jag tror den här inägnaden egentligen är för liten. För gräsland var också lite tvek på. Vi gör sådär då. Räcker det? Ja, det ligger hyfsat i alla fall. De ligger över varandra, gör de. De ligger nästan på varandra. Så det är nog rätt så hyfsat bra, verkar det som. Hur var populationen? Den är också rätt bra. Vi tar och gör en till då. Brachiosaurusar är rätt roliga. Ska vi modifiera lite? Kan vi göra en färgmodifikation? Bara. Så där. Och Inkebay. Nästan 1 miljon. Vi har en död dinosaurie, vår första döda dinosaurie i den här världen. Och det är en galli som har dött. Kan vi ta och göra en ny galli också då? Kan vi prova och modifiera lite på dem bara också för att se om... nej, det kan vi inte. Vi har väldigt, väldigt dålig DNA på dem har vi. Vi tar så här då. Vi ska hämta lite galli.
lite galig fossil gör vi så att vi får bättre DNA-sträng på dem. Jag tror bara att vi hittar dem på ett ställe och det är där faktiskt. Jag tror det. Jag tror det är det enda stället där vi kan hitta galig. Nu har vi lite pengar förresten. Vi tar och skickar iväg dit igen förhoppningsvis får den nya dinosaurien. Och dit igen förhoppningsvis får den nya dinosaurien. Som vi redan har börjat få lite DNA på. Det verkar som att tiderna här tickar ner också. Så vi kommer nog hinna bli färdiga med alla de där tre uppdragen också. Hur mycket stjärnor fick vi på dinosaurien nu? 2,5 fick vi. När vi väl släppte ut den Brachiosaurusen. På tal om Brachiosaurus. Där är du! Kan vi jämföra? Du får inte ens plats i charmen ju, känner jag. Du är så pass stor. Så du inte ens med bilden. Vad är det här förresten? Måste vi anställa mer folk här? Nej, inte än. That was some amazing work. You have my thanks. Så, då tror jag att vi har gjort alla uppdrag hos doktorn så vi kan göra på den här kartan i alla fall. Som sagt, jag tror inte vi kan göra huvuduppdragen. Nej, de är låsta alla tre. Är de. Tyvärr. Vi måste klara huvuduppdragen på Isla Takano. Måste vi. Nej, det har vi gjort ju. Complete entertainment contract. Complete studio. Oh, jag tror att vi väl kan göra huvuduppdraget med han Isak på den här banan. Tror jag. Ska vi nog satsa på och göra lite med uppdrag hos han. I'm bringing this contract to you while it's still hot. Storm Defense Station ska täcka 60% utav ön. Det kan vi ta. Det är inget svårt uppdrag. Men vi har dinosaurier till som dog. En till galig. Sagt, i och med att vi har så dålig DNA på dem så tror jag att de inte blir så gamla. The science division thanks you. So do I. Storm Defense Station. Där har vi dem. Tror att vi får ta och sätta en här nere va? Ta och placera en. Där täcker vi den delen utav ön. 60% utav ön var det tvungen att täcka. Tar vi och sätter en. Nej, jag tror vi skulle få plats med en där. Don't let this go to your head, but that was some very impressive work on that contract. Commencing asset transit. Trängen är det som är dum där. Där har vi ingen ström. Jag vill inte sätta någon där. Ska vi sätta en här? Tar vi och sätter en. Där. Då har vi bara att dra ut en väg därifrån. Typ så. Sen måste vi nog även... Nu måste vi nästan ha två stycken sådana där stationer här. Vänta! Vi har täckt 33% redan. Vi kollar hur mycket vi täcker utav ön när vi väl har fått upp den där också. Fast vi skulle ju behöva ha en här nere också förresten vid den här inhägnaden kom på nu. Om det väl skulle hända någonting här. Om det skulle komma en storm. Ta och sätter den. Där, så. Är det vår sista galli som har strykt med där nu? 50% bara. Men med den stationen ska vi täcka de sista 10. Är det vår sista galli? Ja, det är vår sista galli som dog. Tar vi och transporterar bort vår galli också. Så. Har vi fått någon fossil? Det har vi. Bra. Så att det är galli fossil. Oh! Här var det väldigt mycket ju. Struts. Warning. Sabotage in progress. Nej, vem ska sabotera för oss? I work with you anytime. Ingen struts. Där, galli. Eller galli menar jag. Vad har vi för sabotage? Okej, okay. Gatorna har öppnat. Nej, inte T-Rex-gaten. Inte T-Rex-gaten. T-Rex-gaten är öppen. Asset has been collected. Stormshelter. Öppna.
Okej, vi har en vild T-rex på vift. Helikopter. RTS. Söv ner voven. Sen tar vi en till Ranger och skickar till den gaten. Och en till Ranger och skickar till den gaten. Här har ingen rut. Nej, vi struntar i att öppna det kältret här. Men, var är våran T-rex? Där är du. Var är vår helikopter? Vi tar över själva. Kom ner och boven, kom hit. Boven, plats. Plats, boven. Plats, boven, sa jag. Så, duktig boven. Så. Sen tar vi och transportera tillbaka dig till din inhägnad. Så ja. Titta vad parken sjunker nu direkt. Jag antar att Woven har nu gör så att någon strök med också på gruppen. Tar vi och öppnar där också. Har vi fått fram alla sjukdomar här nu? Ja. Vi har två uppgraderingar till byggnader. Det är reload speed till helikopter. Kostar den över 1 miljon att göra? Reload speed till bilen också. Eller till rovaren. Eller ringer menar jag. Det kostar också 1 miljon att göra. Jag tror vi väntar lite med dem faktiskt. Vi har en till Brachiosaurus. Release dino. Har vi två sådana jättar i vår park? Riktiga, riktiga jättar. Men vi ska skicka med vår fossiljägare en gång till Gali. Nästa ska vi göra. Dit och dit ska ni också. Och sen ska ni... Vänta! Den har vi låst upp nu. Isla of Wight. Polakaktus. Så vi har ett nytt ställe där vi kan hämta fossiler på. Det har jag missat faktiskt. Men jag förstår att det är ett hänglås därför. Ja, det är två ställen i USA. Eller USA, i Storbritannien menar jag. Så. Hur trivs ni nu då nu när ni har en kompis också? Då måste ni ju trivas bra här inne tycker jag. Vi har två sådana där jättar. Asset has been delivered. Fundera lite på vad jag vill göra. Som sagt, egentligen vill jag ju expandera här nere. Ska vi se, kan vi ta och bygga en sån här Hammond Bridge Lab här? Vem behöver mat? Hej, jag tänkte säga, vad är T-rex som behöver mat igen? Men det var det inte. Ta och supplya den först också innan vi gör någonting då. Sen tar vi och bygger en Hammond Bridge Lab här nere. Vi bygger den så nära staketet som möjligt där. Jag tror att vi kommer connecta med det. Kom igen. Så. Ta vad vi gör. Sen tror jag att vi tar det här cementstaketet ska vi. Abstraktet. Nej, vänta. Här uppe är det ju. Så. Då har vi däremellan. Så tar vi och... Hur blir det här nu? Ta och bygger ut så. Ta och gör som en kurva här. Så. Och sen tar vi och bygger ner här så. Va? Abstrakta bilder. Ja. Kan vi inte bygga så där? Blir den kurva för brant kanske? Ta och börja om då. Hur som helst i alla fall så tänkte jag att vi skulle se om vi inte kunde ta och klämma in raptorer här nere. Var min lilla tanke. Eller har vi någon annan större köttätare? Vi har ju de här ceratosaurierna förresten, för den inhägnaden blir rätt stor blev den. Vi ska ha minst 1100 gäster i 2 minuter ska vi.
Just det, vi ska se också. Har vi något uppdrag vi kan ta hos Isak? I've looked this gig over. You should too. Vi ska sälja på Majasora. Ja, men det kan vi göra. Vi kan ta och sätta dem på incubatorn här uppe. Direkt kan vi göra. Incubatorn, jag tror att vi har rätt bra DNA på dem nämligen. Där har de. De här måste vara rätt många i en inhägnad emot. Fossiler, har vi fått. Vi har fått någon galig fossil. Verkar inte som det. Oh, där har vi en. Och som sagt, DNA-strängen är fortfarande väldigt låg på Gali. Frågan är om vi inte ska strunta i Gali nästan. Och försöka satsa på några dinosaurier som är mer populär. Sen tar vi och skickar dit. Tror jag tog fel där uppe. Strunt samma. Sen ska vi även ta och connecta en liten väg till dig. Så. Sen ska vi ha vatten här inne. Vatten. Ska vi inte ha, vi ska ha... Va? Vart tar alla pengar slut? Var det här jättedyrt att göra en cement inhägnaden? Whoops. Oj. Säger Jumbo. då har vi lärt oss något nytt. Att det är dyrt att göra sådana cementinhägnader. Plus att jag klämde ut ett par dinosaurier här också. Ja. Men jag tror att det rullar in rätt mycket pengar per minut. Så det kommer inte ta något ofantligt lång tid innan vi får upp det här. Inhägnad, mat. Och vi tar en carnival feeder. Och den ska vi ha där. Så ska vi även ha lite vatten här inne. Så, och sen ska vi även ha lite skrubbs eller buskar. Det tror jag även att vi tar lite mer träd också. Kan vi ha det här längs med staketet där kanske? Det kan vi ha lite där också. Så. Sen är frågan om vi ska ha raptorer. Eller om vi ska ha sådana där rackare. Funderar jag på om vi kanske skulle göra en eller två här inne. Vad är ratingen på dig? 102. Och raptorerna är rating... De där har vi inte haft heller ju. Fast de är bara ratingen 75 på. Ratingen på raptorerna är 74. Så jag tror vi köper sådana där faktiskt. Ceratosaurus. Nu är ju det här uppbuffrad lite i och för sig med DNA. Är det ju. Jag tror inte det gör sådär jättemycket. Mer fossiler och sälja. Och extraktar. Så där. Börjar få lite på parasol nu också. Vi tar och klämmer in en sån där Ceratosaurus. Det är länge sedan vi hade dem också. Vi hade väl bara de första kartan tror jag va. Nu ska vi ha en viewing plattform här också. Vi ska även ha gator här, ja. Kanske vore en idé. Jag tror att vi ska försöka ha två. Ska vi ha en där? Och sen om vi kan ha en där. Sen bygger vi en till inhägnad här, gör vi. Sen när vi får lite mer pengar. Sen de här ceratosaurierna som vi har. De fick vi få in hit, gör vi. Sen kanske vi gör raptorer och har i den här inhägnaden sen ändå. Då har vi en plan i alla fall framöver hur vi kan göra. Hur går med här uppe? Är de här färdiga? De är färdiga. It's the one thing we can't control and have to accept about these creatures. Some of them have the instinct to kill. Sådär. Hur... Du måste väl vara ett helt gäng va, tror jag, för ni ska trivas. Jag har inte minst helt fel. The numbers are looking great. Bra att siffrorna ser bra ut. Ja, ni måste åka. Okay, ni måste vara minst 4 stycken eller någonting. Så jag tror vi måste ta och sätta igång ett par sådana här direkt måste vi. Ni var riktiga flockdjur med andra ord var ni. Väl, värre än strutsarna bland annat.
Kan du komma ut där så vi kan sätta igång en till? Sen vill de även att vi ska sälja på sådana där rackar också. Har du med något mer uppdrag hos dig förresten, Isak, som vi kan hämta? Remember, the show must go on. Ska bygga en Acquire 1.0 uppgradering till ACU-center. Tar vi och accepterar. Vad kostar en sån för det första? Mer fossila här så också. ACU-uppgradering 1.0. Den kostar 20 000. Tror jag fel? Nej, jag tog speed ju! Den är det. Den kostar också 20 000. Everywhere I look, I see new buildings. Looks like you were on top of it. Åh, transmission inkommer. Då får vi ett huvuduppdrag utav han då. Vi ska ha minst 1000 gäster. If this place is a celebration of evolution, then shouldn't our facilities evolve as well? I think that's a yes, and that you should be a part of this, which means another yes from you. What do you say? Okay, our objective here is to update the park. That excitement, that X factor, or in our case, the T-Rex factor. Come on, am I right? Huh? Om jag så där, kan vi bygga en viewing platform där. The way I figure it, familiarity breeds contempt. So let's mix it up a bit. We need more warm bodies coming through the turnstiles. Whatever it takes to do that, well, let's do that. Make a change for the better. Am I right? Och vi ska till Tyrannosaurus Rex som har rating på 300. Is Isaac embracing chaos. Now this, this could be interesting. Every show needs a star, and ours wow. is definitely a diva. So that T-Rex I mentioned earlier, let's get a new one into the mix. Do it, and a star is most definitely born. Oh, and make sure our guests 300. Get a front row seat to the show, obviously. A T-Rex will always draw attention. I shouldn't have to remind you how dangerous they can be. The world has never seen a more alpha predator. Bottom line, I couldn't have done it any better. Thanks. Så de vill att vi ska göra en T-Rex med rating över 300. Det är ingenting kommer göra idag i alla fall, är det inte? Ska även kolla, jag glömde kolla hur gammal våren T-Rex var, den är på väg. Den T-Rexen tror jag kommer bli jättebillig heller. Åh, du vill ha mer gräsland! Får vi ta bort lite skog då får vi. Räcker det där? Vi har lite mer scoops här. Scoop, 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 scoop. Ska vi ta bort lite mer träd där? Så kanske? Mer scoop, scoop, scoop. Så. Hör det nu? Det är bättre i alla fall. Nu blir det nästan för lite skog blev det. Så åker jag sådär då. Blir det bra kompensation? Ja, det blir rätt bra blev det. Vi ska kolla i alla fall. Vad skulle en sån T-Rex kosta? Vi har rätt bra gen på T-Rex för mig. 94. Vi tar modifiera lite. Vi ska få upp ratingen så högt som möjligt ska vi. Där har vi rating 263. Vi har redan över 300, där är vi. 314. Vi kör, kolla bara hur hög rate vi kan få överhuvudtaget på den. 358. 48% chans har vi bara. $412. Och den skulle kosta 5 miljoner. Och vi har bara 32% chans att få den. Men som sagt, det räcker med om vi har över 300 bara. Ska vi ta bort. Sådär. Och. Sådär.
210-74. Så där tror jag det skulle bli närmast faktiskt. Det går på 3,2 miljoner i sådana fall. Skulle den T-Rexen göra. Och hur gammal är våran T-Rex? 58 år. Och de har en livslängd på 64 räknar de med. Okej. Men, hörde ni? Jag tror att det är dags att runda av den här videon utav just Jurassic World Evolution är det. Och som sagt, vill ni fortfarande se mer utav den här serien, så glöm inte att trycka på tumme upp på videon så att jag ser att ni vill se mer. Som sagt, jag själv spelar jättemycket mer faktiskt, gör jag. Men i alla fall, jag säger så som vanligt att gilla, kommentera och prenumerera om ni vill se mer utav mig, Jumbomin. Som jag passar på att tacka alla som tittar på denna video. Och sen hoppas jag att vi syns igen i en annan video en annan gång. Hej då!